God dag, god dag! Avrundningsvis här idag tänkte jag att vi skulle ta och prata lite grann om PKI, Public Key Infrastructure. Vi har ju kommit överfund med att det här med nyckelutbyte är någonting som är värt att tänka på, och nyckelutbyte sker ju hela tiden. Vi som användare behöver sällan tänka på att det sker nyckelutbyten, men visst gör det bakom ytan, nyckelutbyten hela tiden. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på hur ser det ut när vi gör nyckelutbyten. Det är ju någonting som händer, så att säga. Men jag tänkte vi skulle kika på vad är det som händer bakom ytan. Vi översätter det här med kryptografiska nycklar till någonting som ligger lite mer på hemmaplan, nämligen körkort. Jag tänker ju mig att om jag vill ha ett körkort, det är ju en identitetshandling, så går jag till, okej, man får göra lite grejer för att ta körkort och sånt där, känner jag till. Men vi går till Trafikverket, och Trafikverket ger oss ett körkort. Det är en ID-handling. Den här ID-handlingen kan jag sedan ta till en annan myndighet, Skatteverket exempelvis. Och om jag visar upp det här för Skatteverket så tror Skatteverket att jag är den personen som står i mitt ID-handling. Polisen utfärdar pass, och polisen kan ge mig ett pass, och sedan kan jag ta det här passet till min bank och legitimera mig. Det här funkar därför att vi har ett förtroendesamband mellan polisen och banken. Eller mellan banken, polisen och Skatteverket. De här aktörerna litar på varandra. Banken litar på polisens förmåga att utfärda passbevis exempelvis. Så på det sättet så har vi då en kedja av trust, en trust relationship mellan de här ingående aktörerna. Och på det sättet så är mitt pass inte bara giltigt på polisen i Trollhättan, utan det är giltigt även på andra ställen. Polisen i Uddevalla till och med. Så på det sättet så har vi då ett förtroendeband mellan polisstationer. Och eftersom banker litar på polisen så kan jag även använda min legitimation för att legitimera mig på exempelvis en bank. Det konceptet har vi helt enkelt flyttat över till en datormiljö, och vi använder precis samma förtroendesamband där, och då kallas det för Public Key Infrastructure. I fallet med passet så har vi då olika aktörer, och de här aktörerna litar helt sonika på varandra. Om vi tittar på bilden här till exempel, så har vi de två användarna Alice och Bob. Nu är det kryptografiska nycklar de utbyter, det är inte pass, men låt oss säga att Bob utger sig för att vara Bob och Alice utger sig för att vara Alice. Så kan Alice och Bob, eftersom båda två har pass och båda två litar på polisen i det här fallet, så kan de titta på varandras pass och fastställa att du är du och jag är jag, så att säga. På samma sätt sker det med publika nycklar. Vi har här en enhet som vi kallar för Certificate Authority. Certificate Authority har en databas innehållande alla certifikat, alla kryptonycklar som den här Certificate Authority har hand om. Och om Bob säger jag vill veta vem Alice är, så kan Bob helt enkelt fråga sin Certificate Authority om vem är Alice. Och Alice skickar då sitt digitala pass, så att säga, över. Och helt plötsligt så kan Alice och Bob lita på varandra. Vi har skapat oss ett förtroende mellan Alice och Bob, eftersom både Alice och Bob litar på sin Certificate Authority. Och Certificate Authority litar på Alice och litar på Bob. På det sättet funkar det.
Nu har vi en miljö där alla litar på en part, men det brukar inte vara en bra idé att lägga alla ägg i samma korg, och det gör vi inte här heller. Så, vi bygger ut det där lite grann. Om vi tittar på single root så har vi det läget där vi hade alldeles nyss, där vi har Alice och vi har Bob och vi har en certificate authority eller en single root som vi använder oss av. Alla litar på denna single root. Om det är många som använder sig av certifikat så kommer den här single rooten att få rätt så mycket att göra. Så av den anledningen så vill vi istället ha en hierarkisk certificate authority. Där skapar vi, om vi hade en certificate authority till att börja med, så har vi här skapat oss en CA1, en CA2 och en CA3. De här tre stycken litar på varandra och de här tre har i sin tur användare som litar på sin certificate authority, vilket innebär i förlängningen naturligtvis att den här användaren exempelvis litar på den där användaren. Eftersom den här användaren litar dit, den litar ditåt, den litar ditåt och den litar ditåt, så indirekt får vi då ett samband mellan dessa två, att de två litar på varandra. Hierarkisk certificate authority kallar vi det där. Vi bygger vidare på det konceptet och kommer fram till det konceptet som vi de facto använder oss av idag. En cross-certified certificate authority. Väldigt lång förkortning. CCCA. Cross-certified certificate authority. Där har vi någon form av root-CA. Någon certificate authority som är så att säga huvudmaskinen. Tänk DNS ungefär på samma sätt. Den här huvud-CA:n har i sin tur två stycken certificate authority som denne litar på. De i sin tur har sina som de litar på. Och vidare, vidare, vidare så har vi ett stort nätverk av certificate authorities som sinsemellan alla har ett förtroendesamband. Alla ingående aktörer, alla individer som vill kunna lita på någon annan individ kan då göra det på grund av att individerna, var de än befinner sig, har alltid en certificate authority kopplad till sig som båda parter på något sätt genom den här cross certified certificate authority litar på. Så, på det här sättet så kan vi då bygga upp våran public key infrastructure. Det har varit väldigt mycket gällande krypteringstekniker idag. Vi har gått igenom en hel del olika saker som hashar, symmetriska krypton, asymmetriska krypton och mycket annat. Med den här bilden hoppas jag att ni inte glömmer av att det trots alla smarta lösningar på säkerhetsproblem, bakom alla dessa säkerhetsproblem har vi en Dave. Någonstans så har vi en Dave som ska hantera allt det här. Och så fort vi blandar in Dave så finns det en chans att saker och ting inte riktigt går som vi hade tänkt oss. Så där, det där var en genomkörare av olika kryptografiska saker och vi har kommit till vägs ände vad det gäller kryptografi i den här kursen. Hoppas att ni har lärt er en hel del saker. Hoppas att ni har anteckningsblock fulla med konstiga saker. Vi har gått igenom jättemånga saker och vi har till och med fått med oss lite boktips och lite lästips också. Jag tackar för uppmärksamheten och så ses vi i nästa modul. Tack så hjärtligt. Hej på Sveriges.